Välkomna ska ni vara till Fundra. Det spännande är lite att populistiska partier så brukar forskare säga att vi föds av en karismatisk ledare. Visst stämmer det. De har trott lite att sen när de här gobbarna dör bort så sen dör partier. Men att ser vi på de här länderna så tycker jag det är lite spännande. Och en spännande genusaspekt också faktiskt på det där att alla de här gubbarna har efterträtts nu av kvinnor. Och partierna är ännu starkare idag än vad de var tidigare. Nu är det ju det problemet att det blåser ju inte hela tiden. Men att för ett kärnkraftverk så det här liksom kan ju köras med kanske 8000 timmar i år nästan hela tiden. Och vi har ungefär 200 vindkraftverk och 4 reaktorer. Så om man tar liksom i medeltal där så det här kommer man ju till att det här vi behöver 6000 vindkraftverk för att få samma mängd elenergi. Att medierna skulle påverka att göra en icke-våldsam människa, man plötsligt blir våldsam då man har tittat på en film eller då man har spelat ett våldsamt dataspel. Så det finns i princip inte så där jättemycket belägg för den saken. Att det är inte så där så att vi sitter och bara tar emot oss och helt passivt tar in en massa medievåld och sen plötsligt går vi ut och slår ner någon på gatan. Spel kan vara väldigt socialt utvecklande. Det är specifika förmågor som utvecklas både socialt därför att de har lärgemenskaper över nätet. Och de lär sig att arbeta koncentrerat, de lär sig att utveckla olika strategier. De lär sig i allmänhet också engelska därför att de här lärgemenskaperna är ofta internationella. För att nå ut till flera elever som behöver hjälp så kan man göra så att specialläraren istället går in i klassen. Och det här tycker elever om. Elever upplever att de lär sig mer när det är två pedagoger i klassen och det finns ju stora möjligheter till att jobba på olika sätt. Att kunna beakta olika inlärningsstilar hos eleverna, att inom ramen för klassen dela gruppen i till exempel två parallella grupper som man jobbar lite olika med. Ja, jag har börjat tycka liksom under de senare åren när jag följer med både finländsk och svensk politik ganska noga. Det finns en fruktansvärt stor skillnad i hur kvinnliga och manliga toppolitiker behandlas. Och det är enbart till kvinnornas nackdel. Alltså Arhinmäki, kan ni tänka er en finländsk kvinnlig minister som ska vara på hockey eller någonting utomlands? Super sig redlös, blivit buren av idrottslaget till ett nytt rum för man orkar inte bära till det hotell var politikern var inbokad för det var lite för långt borta. Och den kvinnliga politikern ska ha kommit tillbaka och överlevt politiskt. Inte en susning till en chans. Det nyaste nya som man nu har pratat om lite tag inom krispsykologin är ju också det att en kris kan medföra en massa positiva saker. Det är förstås lite hemskt att prata om att du har varit med om det värsta du har någonsin varit med om i ditt liv. Och det var egentligen en bra sak för dig. Till exempel att man uppskattar varje dag som att det skulle vara en sista. Eller man ser till att börja tänka som så att pengar var det viktiga i ens liv. Utan det här med att umgås med vänner och bekanta är det viktiga i ens liv. Människans psykiska och sociala arbetsförmåga kan fortsätta livet ut. Och att hon gärna ska arbeta kvar i sitt yrke. Det är därför som jag fortfarande går varje morgon till mitt arbete. Det försämras inte efter en viss ålder utan du håller dig där så länge motivationen räcker. Det är det att liksom afrikanerna skulle börja använda solpaneler för att koka sin mat och möjligen få grejer så de skulle behöva elektricitet. Eller är det så att vi skulle använda deras mark för att släppa en massa solpaneler och bygga en tjock ledning hit till Europa och det här få elen hit? Över 50% av en genomsnittlig finländsk kommuns driftsbudget går till social och hälsa. Plockar du ännu utbildningen dit så får du kanske upp i 60-70, över 70% som går till någonting sådant. Så andra vägen att plocka bort liksom uppgifter och beslutskompetens av kommunerna till några andra högre myndigheter, om det är SOTE-områden eller någonting annat. Jag tror inte att de grundläggande färdigheterna och deras anknytning till läroämnen kommer att förändras. Vi kommer att ha kvar det som kallas på uthemska för three R's, the three R's. Reading, writing and arithmetic. Pojkar har dessutom en utvecklingssvacka i 6-7 års åldern när de börjar skolan. Samma svacka kommer för flickor något senare när de är för puberteten. Och det här gör ju att när pojkar börjar med läsningen i skolan så finns det en större risk för att de misslyckas. Och det man misslyckas med vill man ju inte göra, man börjar undvika det. Hur mycket funderar man på vad pojkarna ska läsa? Jag menar, vi vet alla vad som hände i Sverige för typ 2 år sedan. När bibliotekernas bokbestånd tog slut, e-böckerna började för första gången i världshistorien lånas ut så att det bara roska. Vad var det? Jo, David Lagercrantz hade skrivit en bok om Zlatan.